Valle, vi ska åka till Handelshögskolan. Okej. Okay. Ja, vi ska plocka upp Mikael Dahlén. Vet du vem det är? Ja, är det inte han med svarta naglar? Ja, precis. Han är, brukar ha långt hår, svarta naglar. Men han är också professor på Handelshögskolan. Och har skrivit en rad böcker om företagande och vad som håller på att hända. Men han skrev också en bok om seriemördaren som kom för något år sedan. Det blir spännande. Jag ser fram emot att Kylis nu. Ja, jag kan tänka mig det. Ja. Tjena du! Välkommen in i taxin. Tack så hjärtligt. Tack för att du hämtar upp mig. Vilken lyx. Det är så lite så. Hur är läget? Det är toppen. Lite kallt för min smak, men det blir väl bättre vilken månad, vilket år som helst. Här. Ja, svensk vår. Ja. Du, vart vill du åka någonstans? Ska vi köra, vad säger du om Liljeholmen, gymmet Stockholm? Hittar du dit? Ja. Toppen. Tänkte du åka och träna eller? Du har med dig träningsväskan? Eller varför, ja, varför vill du åka till gym? Jag får skjuts och kan ta med min stora bagen. Och det gäller ju att liksom hålla efter kroppen och psyket. Det är en investering, de ska räcka länge. Jag ska bli 1000 år, jag tänkte. Det är så? Tusen år? Mm. Ja. De har ju pratat mycket om det nu, inom biohacking, inom longevity, inom medicin och allt det där. Det är ju the shit numera, att vi ska leva längre och hälsosammare. Och det finns ju de som menar, några amerikanska sköna forskare, att 1000 år kommer vi snart kunna bli. Majoriteten av de som föds nu ska ju bli över 100 år, sägs det. Och vi ser facit på det. Vissa menar ju att de första som kommer bli 200 år är födda. Och själv har jag spetsat in mig som sagt på att bli 1000 år. 1000 år. Sen det är på håret. Man tror ju, man har ju uttalat sig vid Cornell att de första utomjordingarna ska upptäcka oss allra senast om 1500 år. Så då får man hålla ut ett kommer litet du att dö tag till. Innan liksom. Dess alltså. Men jag tänker man tar ett år i taget. För det är ju hända så mycket på ett år nu. Att det är omöjligt att planera längre tid än så. Och det gäller ju allt ifrån bevisligen politik till affärer till medicin och hälsa. Så det är mitt mål hela tiden, att överleva ett år till. Så om jag bara är lite längre på gymmet varje gång så ska jag nog fixa det här året och året efter det. Året efter det. Så kommer liksom vetenskapen i kapp och kan hålla mig vid livet. Men kan man tänka så, gäller det i allt? Det är ingen idé att ha någon plan längre eller? Ingen idé att ha en plan som sträcker sig längre än ett år? Ja, men lite så. Jag pratade på en stor sån arbetsmarknadskonferens där vi diskuterar just det. Vad betyder anställningstrygghet numera? Och det betyder ju knappt någonting längre. Du kan ju vara absolut först in på ett gigantiskt företag, men problemet är att det gigantiska företaget är ju inte tryggt i sig. Jag tycker Nokia är ett sånt fantastiskt exempel. Som, vad tog det här? 6 år för att man var på toppen av världen och så helt plötsligt så kom en iPhone som man inte hade kunnat drömma om skulle dyka upp. Och så därifrån 2007 till 2013 var det som de blev uppköpta av Microsoft och totalt urkromade som en kalkon på Thanksgiving, va? Och så tittar man på vad som hände i början av det här året när Nokia relanserar. Som raka motsatsen från att ha varit high-tech så att det är sci-fi på sci-fi på sci-fi tyckte man då. Och så gick det med putten och så började det här året så relanserar man som low-tech. Nu är vi lågpristelefoner som är så galet low-tech som ingen annan. Jättebilligt och lyckas få 1 miljon kunder på en månad. Men vad får det här för konsekvenser då för mig? Om jag nu ska, om, låt oss säga att jag vill också bli 1000 år. Ja, och så ska jag liksom... Ja, visst vill du det? Ja, jag blir lite sugen nu när du pratar om det. Visst vill man få uppleva. Men hur ska man liksom, hur ska man hantera framtiden då? Det som håller på att hända för mig som person? Du ska ta ett år i taget. Det tror jag stenhårt på. Och ställ in dig på att ställa om dig. Vi har gått från en anställningstrygghet till i bästa fall en anställningsbar trygghet. Att du faktiskt kan få ett nytt jobb. Jag tror till exempel att du kommer att gå i skolan flera gånger. Så utbildningssystemet som idag, det kommer vi inte ha framöver? Nej, hela utbildningssystemet nu är riggat i den historiska lärdomen att alla blir inkompetenta förr eller senare. Men då har man liksom, i utbildningssystemet har vi försökt fånga upp det här.
genom att bygga på med bachelorutbildningar, masterutbildningar och ta gärna en dubbel, en trippel, en kvadruppel examina. Mm. Som gör att de flesta är överkvalificerade när de kommer ut. De kan så vansinnigt mycket om så många saker som inte går att omsätta alla här och nu. Definitivt inte i en anställning. Om du har pluggat för att bli den perfekta mellanchefen på Nokia, det här enorma high-tech-företaget. Så 6 år senare så är du totalt inkompetent, för det finns inte de förutsättningarna längre. Och Nokia finns inte kvar, inte i den skepnaden i alla fall. Det funkar inte att utbilda sig med galning och tänka att det här ska räcka hela din livstid. Det funkar inte ens när vi levde för att bli 69 och ha 4 års pension efter att vi fick pension vid 65. Nu ska vi bli kanske 690 år och jobba väldigt mycket längre än så. Men du, det låter ju också extremt jobbigt om man ska så här, åka till gymmet varje dag, man ska utbilda sig, man ska liksom... För det innebär att du måste stå på topp hela tiden och vara beredd på att... Eller? Ja, och det kommer du inte lyckas med hela tiden. Nej. Det kommer skita sig ibland. Och då kommer du få ta en paus, tror jag. Du kanske går i pension. Tillfällig pension? Ja, du kanske gör det vid 700 sista gången. Men innan dess har du säkert gjort det 10 gånger. Du kanske tar 1 års pension. Ja. Det här året jobbar jag, nästa år tar jag lite lugnt. Och så. Precis. För det där är ju klart, det har ju alltid varit ett matchningsproblem. Om vi kollar på arbetslöshet och allt det där. Det döljer ju i mångt och mycket ett matchningsproblem med folk som är överkompetenta, inkompetenta, men som ska hitta rätt sammanhang och plats. Och det har varit svårt nog som det är nu. Och det tycker jag också är jättespännande som vi ser nu. Försöken som görs med medborgarlöner runt om i världen. Det är liksom ett symptom på problemen vi har med matchning. Mm. Att det inte kommer gå att hitta anställning till alla människor varje år. Mm. Det är parat med att vi faktiskt inte behöver ha människor i anställning varje år. Och det gäller egentligen, om vi kollar på de bolag som genererar störst värde, åtminstone i ekonomiska termer nu. Så jämför dem med listan för 10 år sedan och räkna antalet anställda där. Så är det ju en väsentlig skillnad. Det går ju ner hela tiden. Och extrapolerar vi så storbolagens tid är över? Ja, precis så. Men alltså, jag kan inte komma ifrån det. Det är en ganska tuff värld. Du ska prestera på topp, du ska leva i 1000 år och du måste driva ditt eget företag. Faktum kan man inte alltid ändra, men man kan bestämma inställningen till faktum själv. Och det kommer bli så här, det är jag fullt och fast övertygad om. Och jag tycker det finns något fantastiskt i det. Dels att det är ju jättespännande och i bästa fall få leva 1000 år, för att uppleva allt som ska hända. Jag vill träffa utomjordingarna. Äntligen får jag sällskap här på jorden. Jag kommer inte vara ensam längre. Och det är så många spännande saker. Kom, det är där de är, mina själsfränder. Ja. Var har ni varit? Lever man så länge, så det kommer ju aldrig vara kört. Den här, stressen, komma tillbaka, ja, den här stressen som så många har känt, vilken karriär ska jag välja, tänk om jag väljer fel, det gäller ju inte längre. Och därför är det så spännande att leva, så jag vill veta hur går det med de här medborgarlönstesterna. Det kommer inte vara de perfekta lösningarna, men vi kommer lära oss saker om det. Det finns en grundtanke som är bra där. Att vi ger alla människor ett startkapital, gör någonting häftigt med det. Testa din egen idé och lyckas du med det, toppen, rulla på det, så tjänar du pengar ovanpå det. Gör du inte det, så men du kommer ändå överleva, och så kan du utbilda dig ett år eller bara ta en skön pension det här året, och så går du på nästa år igen. Och framförallt det som kommer skilja dem som faktiskt gör någonting till skillnad från när man har sig på sofflocket, det är ju inte pengapåsen, utan att det är någonting som känns meningsfullt för mig. Det finns ju en poäng med att folk dör, så att det kommer in lite nytt tänk. Lever man i 1000 år, det är kanske typ undergången för mänskligheten, för att det kommer bli totalt förändringsobenäget. Ja, men det har du rätt i. Det farligaste som finns är att bara leva vidare. Ja, antingen får vi ta livet av allihopa, och det blir skillnad nu, för folk kommer inte dö av sig själva. Nej. Vi får ta livet av dem. Eller så skickar vi ut dem i det kalla, och det är väl mycket det vi börjar se, just att folk faktiskt inte är trygga i sin anställning. Nej. Utan tvingas man söka. Rycker undan mattan på den där 100-åringen helt enkelt, ja. Så man måste liksom... Precis, och det kunde vi ju se när Saab gick i putten. Det var ju landssorg. Vår nationella ikon som sysselsätter så många människor håller på att gå i graven. Vad ska alla dessa stackars människor göra, kära någon? Det var skriet i kubik så. Och de människorna kände själva också. Men jag har ju tänkt att jag ska jobba här hela mitt liv. Och det intressanta var ju att sen när Spiker-gänget kom in där och började öppna upp för att man skulle kunna återanställa ett gäng. Jag tror det var typ nästan 50% av dem som fick möjligheten att komma tillbaka. Så nej, tack.
det är bra. Jag passar, för jag upptäckte att... Man behöver den där lilla sparken i ändan. Det fanns ju andra saker jag kunde göra som ingen annan hade tillåtit mig ens tänka tanken. Mm. Och inte ens jag själv. Ja, jag förstår vad du menar. Så, att, så är det ju en utmaning. Vi lever ännu längre och måste bli ännu duktigare på att ställa om och förändra och tänka nytt. Ja, och det i sig är ju en färdighet som vi måste jobba med. Mm. Inse att världen och jag kommer inte vara likadan om ett år. Mm. Hjärnan är ju fantastisk. Den slutar ju aldrig att bygga om sig om man tvingar den. Du kan bli bra på precis allting om du bara bestämmer dig och tränar på det. Mm. Men nu ska vi överleva allihopa om vi lever så länge och bara blir fler och fler. Mm. Det är ju ett problem. Mm. Du menar faktiskt. Rent numerärt, ja. Ja, rent om vi liksom tänker på jorden som ett system. Mm. Så har vi det ju hyggligt svårt nu. Men sen, utomjordingen ska hitta oss om 1500 år, men vi kanske hittar en planet som går att leva på tidigare än så. Det har ju hänt ganska mycket de senaste åren. Så vi kanske får utnyttja universum lite större utsträckning. Ja. Nu är vi ju framme vid ditt gymcenter i Liljeholmen. Nu kör vi, det här var perfekt uppvärmning. Nu får du gå och bygga upp dig ännu mer för ditt tusenåriga liv helt enkelt. Tackar mjukast. Ja. Tack för en... trevlig pratstund. Tack så jättemycket för skjutsen. Ja, så lite. Ha det. Vi ses då. Det gör vi. Ja.